Hej Lisa! Hej Martin! Du är organisatör här för Skåne Pig Save. Ja. Och vi står här idag på en heldags vittjur. Jag ville berätta lite, varför började du i den här gruppen? Jag brinner mycket för det, att man kan möta de som man aktivistar för, så att säga. Ofta i detta fallet då grisarna. Och sen att det är en fredlig typ av aktivism. Tala mig. Mm. Och så får man vara utomhus jättemycket. Det är också bra. Men framförallt så tror jag att det som tilltalar mig mest, som också är det sorgligaste, det är just att vi får de här mötena med grisarna, som är för mig väldigt viktiga. Varför är det viktigt? Därför att man synliggör dem. Om man dokumenterar grisarna eller man berättar hur man har upplevt det, och man ser, kan berätta att de har liksom olika färg på ögonen, de har olika ansiktsuttryck, de beter sig olika, någon är kanske jättestressad, någon kanske är lite mer lugn. Alltså, de är precis som vi reagerar olika i olika situationer. Och det tycker jag, det är det jag försöker synliggöra genom att vara här. Det måste vara många grisar du har mött, det är korta möten, men kommer du ihåg några av dem? Ja. Jag har ju ett möte som faktiskt inte var för väldigt länge sedan, men som jag tyckte var väldigt starkt, som jag också har filmat. Det är liksom när jag kommer fram till en bil och jag tror att jag var här själv då, och får kontakt med en gris som jag har trynet på min hand och så jag pratar med den och den tittar. Sen bredvid den grisen så är där en annan grisperson med ett annat utseende som tränger sig fram mot lucka eller fönstret eller vad man ska säga, och liksom letar så här, och när jag sträcker fram handen så bara jag, den följer, den är liksom helt så här, den följer handen hela tiden och bara puffar och puffar och puffar, och jag kände den var jättestressad. Det var liksom inte att den ville umgås, utan den man kände liksom hela den stressen i den, att den bara, vad händer här och vem är du och jag vill ut liksom. Det var när de åkte iväg, de sitter liksom, så följer de en med blicken så här från bilen. Det känns hårt. Det är det värsta faktiskt. Men det är också ett av de filmklippen som jag har fått allra mest spridning på senaste veckan. Så det säger en hel del om varför det är viktigt att vara här. Jag vill lugnt säga att du har gått all in här för Skåne Pig Save. Ja, det kan man kanske. Du är här ofta? Jag är här ganska ofta. Jag lägger vigilerna och planerar utifrån mitt arbetsschema såklart. Så det är därför jag alltid är här när vi har vigiler. Men jag är också hit ibland ensam på icke-annonserade vigiler. Alltså, jag åker bara hit själv så att säga. Då sitter jag där uppe på en campingstol i Stockholm. I somras hade vi ju fyra vigiler i månaden, typ en i veckan. Och nu har vi tre i månaden har vi haft fram till nu. Och jag har planerat att vi ska fortsätta ha tre i månaden, eftersom vi började med söndagsvigiler i slutet på september. Så då kan man lägga en söndag och två vardagar. Och hur ofta är du här själv också? 2-3 gånger i månaden kanske. Och vad upplever du? Har du några exempel på hur det påverkar folk? Ja, alltså vissa, de kan vi bara beta av för sig det gjort. Vi har ju de kött är gott och så som vävar ner utan och skriker. De finns där, de kommer alltid finnas där. Så de kan man inte riktigt nå på det sättet. Men de människor som passerar här, som till fots, många av dem pratar vi ju med, många känner vi ju igen och har samtal med om allt möjligt annat liksom. Vi har blivit accepterade betydligt mer nu än vad vi var för 1,5 år sedan till exempel. Och bilar kör förbi och tummen upp, och jag tycker det är överlag positiva reaktioner faktiskt. Och idag kör vi heldags vigil. Ja, det är inte jätteofta vi har det. Nej, det har vi idag för att det är den internationella djurrättsdagen. Och det är inte bara här i Kristianstad, det är det, utan det är överallt. I hela världen? Ja, precis. Så därför har vi arrangerat lite extra idag med fika, och vi har såna här vimplar man kan skriva budskap på.
Du har försökt få kontakt med de som arbetar inne på slakteriledningen. Hur har det gått? Ja, just det. I augusti hade jag ett samtal med en person. Föreslog att vi skulle ha ett möte där vi kunde träffas och där vi kunde diskutera lite om hur vi kunde samarbeta så att det blev bra för alla parter och tryggt för trafikanter och grisar och så vidare. Mm. Och att jag ville ha ett studiebesök för två personer från Skåne Pixie och Skåne. Mm. Den här personen... Alltså att komma in på slakteriet? Ja, på slakteriet, till studiebesök. Mm. Och den här personen sa till mig att du skriver ihop ett mejl, vi hade ett långt samtal, säkert 20 minuter. Du skriver ihop ett mejl och skickar det till mig, så vidarebefordrar jag det till ett annat namn som jag inte nämner som då var stationerad här. Så ska vi diskutera detta och det låter ju bra så här då ju. Mm. Och han nämnde också att han tycker vi sköter oss jättebra, så det lät ju positivt då. Och sedan har det inte hänt någonting där på den fronten. Och jag har skickat klart fler mejl och jag har skickat, skrev senast nu i veckan ett öppet brev. Jag har ju bjudit ut, sagt att ni får gärna komma ut och prata om oss idag som då när vi är här och äta en baguette och se lite vem vi är och sådär. Men där är ingen respons överhuvudtaget. Mm. Men jag kommer ju fortsätta med detta givetvis. Mm. Det är ju inte svårare än att fortsätta. Och på baksidan där vi brukar stå och titta på avlastning så har de satt upp ett skynke av något slag. Ja. Tänker du om det? Ja. Alltså vill de sätta upp ett transparent nät där som inte fyller någon funktion så kan de ju få göra det. Vi har ju en stege numera så vi kan ju se ändå. Och sen kan man också göra som jag, ligga på marken och filma under själva nätet. Det funkar jättebra. Det är inte... De sa att det var för att de skulle skydda sin personals integritet. Men då ifrågasatte jag det och undrade varför de inte sätter upp nät på hela den långa delen där vi passerar personalrum och där de kör truckar och sånt. Där det bara är kanske 10 meter från trottoaren till personalrummet. Så där är ingen nät. Men där det är 30 meter bort, där de lastar av grisar, där de är inne i grisbilarna, där vi inte knappt ser dem, där sätter de upp ett nät för att skydda sin personal. Bara där det finns grisar som lastas av. Svarar de på det? Nej, de följer ju lagen. Mm. De blir inspekterade ofta, sa en talesperson. Mm. Så då kan jag inte förstå varför det ska vara så svårt att de ändå följer lagen. Liksom. Då är det ju bara det att det vi ser här borta är lagligt, så då borde det ju vara jättelätt att få visa. Mm. Men vad tror du, vad är egentliga skälet? Det egentliga skälet är väl troligtvis att vi ser saker där som inte är det man vill se om man har köttkontroll.